Vi ska byta ämne. Vi ska prata om någonting makabert och fruktansvärt. Mm. Det är i dagarna 10 år sedan fallet med Josef Fritzl avslöjades. Vi ska titta på en bit här. Den 28 augusti 1984 låser Josef Fritzl in sin då 18-åriga dotter Elisabeth i familjens källare i staden Amstetten i Österrike. En ståldörr med kodlås bakom en bokhylla skiljer det 60 kvadratmeter lilla ljudisolerade utrymmet från bottenvåningen. Josef Fritzl säger till polisen att dottern försvunnit från hemmet och polisen tror honom och antar att Elisabeth gått med i en sekt. I källaren utnyttjas Elisabeth sexuellt och misshandlas av sin far. Hon föder totalt 7 barn med sin egen far, barnens morfar. Tre av barnen tillbringar hela sin uppväxt nere i källaren. Ett barn dör strax efter födelsen. De tre andra barnen adopteras av Josef och hans fru Rosmarie och lever på husets ovanvåning. Paret Fritzl berättar för myndigheterna att de tre barnen lämnas vid deras dörr med en vädjande lapp från Elisabeth om att de ska ta hand om dem. Den 19 april 2008 inser Josef att den då 19-åriga dottern Kerstin är kritiskt sjuk och ser till att hon får vård. Under kvällen den 26 april 2008 så släpper Josef Elisabeth från källaren för att hon ska få besöka Kerstin på sjukhuset. Aina Jutterström, utrikeschef på TV4-nyheterna. Du var där, du var nyheternas utsända under rättegången. Alltså, vad var det som till slut avslöjade det hela? Det får man ju inte reda på här. Det var det att Josef Fritzl till slut efter påtryckning då från sin dotter Elisabeth gick med på att ta ett av barnen som levde med henne nere i källaren till sjukhus för hon hade blivit sjuk. Mm. Det hade hänt tidigare och då hade han vägrat. Men nu av någon anledning, det är ju svårt att svara på varför, så gick han med på att ta henne till sjukhus. Sen gick han med på att mamman då, eller ja, Elisabeth fick också åka till sjukhuset för att hälsa på sitt barn. Och där uppdagades det här på något sätt, fick personalen. De fick väl aningar. Vet man om aningar. Det var de som larmade eller var det de som anade att det här är något knas? Så som det rapporterades då så fick de på något sätt ett tips om att det inte var något som stod rätt till. Sen kanske de kombinerade det med... Mm. Att de liksom såg skicket på de här personerna som jag hade levt under jord i många, många år. Det här barnet, då, eller den här 19-åringen, hade ju levt där hela sitt liv. Och sen, det ledde i alla fall till att föräldrarna, då, Josef Fritzl och hans hustru, omhändertogs och det hölls polisförhör. Och då var det första Elisabeth Fritzl sa i förhören, ingen kommer att tro mig. Ingen kommer att tro på det här som jag har att berätta nu. Ja, för det är det man tänker på. Hon har ju bott där i källaren i 24 år. Hur har ingen kunnat upptäcka det? Nej, det var ju den stora frågan som alla ställde sig då och som man fortfarande kan ställa sig och som inte riktigt har fått något svar. Vi besökte ju Amstetten där den här familjen hade levt och jag trodde först att vi skulle möta en ganska enslig plats eller liksom att det var någonting att det kunde, huset liksom låg så att man inte hade, men det var ju ett radhus, det låg på en gata mitt i stan liksom. Det var helt omgivet av grannar, restauranger, affärer. Och det var precis det man undrade och det var också det som präglade det här samhället. Hur har det här kunnat pågå i så många år utan någon har sett någon, någon har gjort något, någon har larmat. Mm. Myndigheterna har på något sätt reagerat. Eller Josef Fritzls fru, alltså mamman till Elisabeth som suttit inspärrad i hennes egen källare i 24 år. Mm. Hur är det möjligt? Mm. Det är ju oerhört märkligt och konstigt och svårt att förstå. Och det går ju egentligen inte att veta om hon visste något eller om hon anade något eller om hon tyckte det var konstigt. Därför att de fick ju, några av de barnen som föddes nere i källaren fick de sen till sig. Så de tog upp tre av barnen och tre av barnen fick vara kvar nere i källaren och uppfostrade dem som sina egna. Och då kan man ju också undra varför frågade hon sig inte hur det här
gick till, att de bara fick de här barnen skickade till sig och sådär. Mm. Men det är ju omöjligt att säga om hon var i någon slags psykologisk förnekelse eller om hon var så rädd för sin man, levde själv under ett sånt hot eller press att hon inte vågade göra någonting. Men man vet ingenting om det. Det har inte kommit fram någonting. Nej, hon skilde sig från honom sen. Eller ja, de skilde sig. Hon besökte honom aldrig i fängelset eller så. Och vad jag har kunnat läsa mig till, det finns liksom väldigt få rapporter om hur de lever idag, men att hon ändå har haft kontakt med sin dotter då, och liksom hälsat på henne. Du bevakade ju rättegången. Vad är dina intryck från den? Århundradets rättegång har det kallats. Ja, det var jättespeciellt. Det var ju den här lilla stan som vi var i först, Amstetten, och rättegången hölls i en grannort som heter Sankt Pölten. Och där var det, ja, men, som en, om du tänker, en mindre svensk stad med ett tingshus, inget stort eller någonting. Och så var det bara helt liksom översvämmat av medier från precis hela världen som sände liksom dygnet runt med stora satellitbilar som stod. Det var enormt tryck och det var också demonstrationer och så där i samband med rättegången. Just österrikare som var besvikna på hur myndigheterna hade lyckats hantera eller inte lyckats hantera det här. Och sen så var ju själva tillställningen där inne då när vi kom in var ju också liksom en ganska bizarr tillställning när han kommer in där och ja. Hur var det att se honom? Jag har ju bevakat ett antal rättegångar och det är väl alltid så där att man förväntar sig att få någon slags förklaring när man ser personen till det här obegripliga. Men det finns ju inte, det syns ju inte utanpå. Nej. Han såg ut som en, ja, vad ska jag säga, han såg inte ond ut, han såg inte snäll ut. Mm. Han såg bara helt vanlig ut. Han kom in med en stor perm för ansiktet och reportrar stack upp mikrofoner så här. Och han svarade liksom inte. Det var väldigt konstigt. Mm. Och det gick inte att... Han visade väldigt lite känslor. Och det gick liksom inte att utläsa så mycket ur honom. Mm. Aina Jutterström som alltså var på plats under rättegången mot Josef Fritzl. Tack snälla för att du kom hit och pratade.